Ja, men god eftermiddag kära underbara tittare. Det här var Jimmy aka Swedish Survivor och Knife and Life. Jag spelar in den här videon till er som en liten vädjan kan vi väl säga. Jag idag ligger nästan på 350 subscribers och det kanske låter väldigt lite i många ögon och öron, men för mig känns det väldigt, väldigt stort faktiskt att jag ändå har kommit upp i så många för att vara en svensk rödhårig, fräknig grabb som sitter och, eller gubbe, det beror lite grann på hur man ser det, som sitter och snackar om knivar och annat prat. Varför jag spelar in den här filmen idag, det är för att jag skulle be er alla subscribers om hjälp. Det är nämligen så att jag håller på att nå en milstolpe i mitt YouTubeande, vilket innebär att jag har bara ett par 300 visningar från 100 000 videovisningar. Det kanske många sitter och skrattar åt och tycker att det är väldigt lite, men för mig som är en svensk knivrecensent på YouTube så tycker jag det känns oerhört stort och faktiskt säkert kul som 17 att nå den här magiska sexsiffriga nivån så att säga. Så att jag ville tipsa alla er prenumeranter som ser den här filmen att gå gärna in och bläddra bland mina filmer i min kanal. Det finns säkerligen någonting som ni har missat och genom detta hjälper ni mig att nå den här magiska 100 000 gränsen. Och självklart, när jag har nått den här gränsen så kommer jag ha en riktigt, riktigt fin giveaway som jag kommer att slumpa med hjälp av en vanlig slumpvalsgenerator. Slumpa fram en vinnare bland alla mina prenumeranter. Och således kommer jag då att bjuda på en riktigt fin giveaway i alla fall. Jag har inte riktigt bestämt mig än vad det ska bli, men det kommer inte bli något litet taffligt utan det kommer att bli en kniv eller någonting i den stilen som jag kommer att ge bort. Så, återigen, alla underbara tittare. Gå gärna in, sök i mitt arkiv. Eller arkiv. Gå in och bläddra bland mina videofilmer. Jag har väl snart 200 upp eller vad det är. Jag har ingen koll riktigt än. Finns säkert något ni har missat. Och med det hjälper ni mig att nå 100 000 tittare. Tusen tack för att just du har kikat på den här filmen. Och tack för allt ert stöd. Det betyder sjukt mycket för mig att det är så många ändå som tittar på det där jag. Det känns faktiskt väldigt kul. Återigen, tusen tack. Hjälp mig nå de här 100 000 så kommer jag ha en kanonfin giveaway. Här under dagen också kommer det att komma en recension faktiskt på en Spyderco-kniv. Hör och häpna. Manix 2. Och jag får inte glömma bort, jag har en liten unboxing att bjuda på också från inte mindre än everydaycarry.se. Så håll lite koll på kanalen här under dagen och kvällen så kommer det trilla in mycket roliga saker, hoppas jag. Återigen, tusen tack för att just du har tittat. Ta hand om er och varandra och tills vi ses och hörs nästa gång. Gå in och bläddra bland mina videoklipp. Stay sharp.